Det här kommer kanske inte riktigt bara vara nätrelaterat. På Det sättet det är klart att det är nätrelaterat, men social ingenjörskonst är ju någonting som har funnits ganska länge och som är någonting som vi kanske ibland förbiser av olika skäl. Det här kan jag hoppa över, för det har ni redan sett. Så här är ju det som, som vi kanske ser en del som social engineering det är en attackvektor som är ganska intrikat att hantera för det beror ju lite grann på vem det är. Vi pratar ju ofta nu om informationssäkerhet. Vi ska skydda information. Jag har jobbat med det här i väldigt många år. Sen år 30, ja, 30 år har jag jobbat med säkerhet och 14 år som säkerhetschef på stiftelsen. Och jag har kommit över och kommit förbi och kommit i vägen för en hel del märkliga saker. Och många gånger, Det är inte alltid nödvändigt att kasta teknik på problemet. Säkerhet är så mycket mer än bara teknik och hur man ska bygga hinder i form av brandväggar, och kryptering och inloggningsproblematik. och annat. Nej, Det här handlar ju förstås väldigt mycket om vad vi har för säkerhetskultur. Hur vi tänker som användare, vad vi bryr oss om, hur vi agerar och hur vi reagerar på olika saker. För det här är ju en sak, att skydda sig med teknik, men det räcker bara en viss bit. Det finns så mycket mer man behöver göra. Så definitionen, any act that influences a person to take an action that may or may not be in their best interest. För det är så här, man vet inte alltid varför man får en fråga av någon och vad de egentligen är ute efter. Och socialingenjörskonst, du var lite inne på det Niklas, det är en blandning av vetenskap, psykologi och konst. Det, det är verkligen en... en en konstart i sig. Och man definierar Det i sin vidaste bemärkelse. Det behöver inte alls vara negativt. Utan Det är också det vi använder oss av när vi pratar med läraren under föräldramötet eller när vi pratar med terapeuten eller när vi försöker övertyga någon om att köpa jultidningar. Eller... Alltså, det är ju en form av socialingenjörskonst. Det, det behöver absolut inte vara negativt. Men i vår bransch har ju socialingenjörskonst kommit att bli en, en den här möjligheten att komma över människors information genom att manipulera dem på olika sätt och få dem att göra saker som de kanske inte borde göra. Och det är ju så att angripare idag, de utnyttjar mycket hellre människors personliga vilja att hjälpa till, stå till tjänst. Det är ju väldigt mänskligt. Vi vill ju hjälpa andra. Det ligger ju i människans natur. Vi är ju inte jätteduktiga på att alltid vara misstänksamma och tro, tro det värsta. Så finns det ju då lite olika varianter på det här. Vi har tekniska attacker och det är väl kanske när man använder sig av någon typ av tekniska hjälpmedel för att komma in. Och så, så har vi icke-tekniska attacker. Det verkar logiskt, eller hur? Två varianter. Resultatet är, oavsett vilken metod man använder, att en outsider blir en insider. Man kommer innanför, man kan agera som någon inifrån. Det här som sagt, jag sa det är något nytt. 94 så ringde en fransk hackare, vi Anthony Sparolsky med reservation för uttalet, kan jag, till FBIs kontor i Washington. och så låtsades Han låtsades vara FBI-anställd. som jobbade på och Han lyckades övertyga personen i andra änden av linan att berätta hur man kopplade upp sig mot deras telefonkonferenssystem. och Sen ringde han i sju månader för 250 000 dollar. Det var på den tiden Det var dyrt att ringa. Men det här, han såg väldigt stor nytta med det här naturligtvis De genomskådade inte det på ganska lång tid Och då kan man undra så här Betyder det här att de la ner så mycket pengar på sin telefonkonferensverksamhet eh, Att de inte ens märkte om det plötsligt ökade Eller vad var det som liksom gjorde att man inte kunde se det här på sju månader Det kan man kanske läsa mer om i Bruces bok Secret and Lies Men låt oss leka hackare en stund då det kanske är så att vi inte ens behöver ha några avancerade kunskaper för att ta oss in i en organisation. Vi kan ju gå in genom entrédörren bara. Jag klär på mig lite lämpliga attribut. Jag tar med mig en stege eller en verktygsväska. Eller, eller jag kommer med bringjackan eller jag gör ett cykelbud. Det finns väldigt, väldigt få tillfällen där en receptionist ifrågasätter och säger stopp, hit men inte längre om man är tillräckligt övertygande och tillräckligt envis. På senare tid så vet jag att det börjar ingå i den typen av receptionistutbildningar som ges just det här ifrågasättandet och det är ju jättebra. Men det här är ju då när man har en reception och någon, någon kommer in och försöker komma längre in i, i lokalen än vad man borde. Sen kan man ju naturligtvis hänga med någon bara genom bakdörren. Våra, våra rökare brukar ju vara en risk på ett sätt just därför att de Ja, men de står ju på baksidan och vill inte gärna synas. så så kommer man in och så är det någon bakom som rycker dörren. Och så här. Får jag hänga med? Så, ja, men det är frågan. Ännu mindre fråga, vad sätter man det om? Den här personen som går bakom dig har en telefon för örat. Och antingen är väldigt väldigt arg och skriker. Då vill man inte gärna komma i närheten. Eller bara sätter upp fingret. Jag pratar Ja, men då, är vi lite, då blir vi lite så här, okej okay då, du får väl komma med in då, du har säkert något vettigt ärende. Jag vill inte fronta dig, för vi är lite försiktiga. Men det här är sånt som faktiskt händer. Sen kan man använda alla de här olika tekniska hjälpmedlen som telefonen, i chatt, twitter, facebook, allt som vi har. Bonda med en medarbetare på ett företag. Alltså De som ägnar sig åt exempel spearfishing idag, alltså riktat nätfiske, de kan lägga ner väldigt mycket tid på att faktiskt knyta kontakter med någon på, i en verksamhet som antingen har väldigt stort inflytande eller som bara kan vara en dörröppnare. Och det här är ju någonting som, som eh, växer. Och man försöker få ut mer information och, man försöker ta reda på och ringa och låtsas vara den personen som inte är på kontoret just nu. Eller så ger man någon en present. Det är oemotståndligt. Du har vunnit. Klicka på den här länken. Det är klart att vi vill ha det. Eller placera ut några usb-stickor på lämpligt pl plats. Gratis och gott. Och vi pluggar o nästan osvikligt in USB-stickor som vi hittar för att kolla vad som var där. Det kanske är något spännande, det kanske är något hemligt. Jag kanske kan liksom göra sensation av det här. Och det var ju det som hände också i Stuxnet-fallet. Det vill säga, här hade man då ett kraftverk med extremt hög säkerhet kring skalet. Men om det är så då att medarbetare hittar en USB-sticka så man tar med sig in bakom det här perimeterskyddet eller skalet, då är man rökt. Och har man då dessutom inte varit särskilt duktig på att segmentera nätverket så att man skiljer på produktionsmiljön från den administrativa miljön, då börjar det lukta riktigt bränt. Eller varför inte låta, låtsas vara en ny medarbetare? Alltså jag ska börja här idag och jag får inte tag på han som har anställt mig. Stora företag. Det kan mycket väl hända. Och man kan ju också fixa ID-kort. Det är ju billigt och enkelt. Det beställer man på nätet. Det här är till och med rea pris på. Jag vet inte riktigt, valutan där. Men det är kanske är bitcoin. Nej det var det inte, jag bara. Det är någon annan. Men det här är ju jätte, jättevanligt också. Att, att bara beställa ID-kort. För det är ju inte så att du går och skärskådar det här och kollar är det verkligen utfärdat av en korrekt utfärdare. Eller vad det, nu kan vara för någonting? Och det här är ju företags-id-kort så det kan ju stå Bring eller Postnord eller städbolaget eller vad de nu har tagit reda på att ni har för leverantörer som kommer in. Och nätfiske är naturligtvis den mest tekniska attacken av dem då och det är någonting som ökar i omfattning ganska, ganska rejält ska säga. Och med nätfiske så följer också ransomware, men det är en helt annan historia. Ni vet att de installerar kod som faktiskt krypterar all information ni har internt och så säger de betala oss så här mycket pengar i bitcoin eller någon annan valuta så kanske vi låser upp informationen igen. Det räknar man med nästa år ska öka, alltså 2018 kommer att bli det värsta året någonsin i ransomware. Det har redan sedan i fjol ökat med 500 Många många verksamheter som drabbas av det, Därför att vi är lite, lite för sugna på att klicka på länkar. Sen kan man inte heller lägga allt ansvar på användaren, för det är faktiskt så att de här framförallt de riktade framförallt attackerna, börjar bli mer och mer sofistikerade, svårare och svårare att genomskåda. Och det är lätt att ha garden nere. Vem har inte suttit och väntat på paket från Postnord? När man egentligen får den här vin så klickar man ju liksom, men det var ju inte det då. Så i grund och botten, om man nu ska leta en rotorsaksanalys så handlar det ju inte om tekniska problem, utan det är människor. Vi är lite buggiga. Det behöver komma kanske en ny version som är lite mer säkerhetsmedveten, som är lite mer på sin vakt. Jag vill inte att vi ska bli paranoida, men lagom paranoida. För om man nu bara så här tittar till sig själv, jag kan ju bara göra lite självkritisk betraktelse. Jag är lat. Jag är ohyggligt lat! Och genom att vädja till människors godhet min godhet, kommer man jättelångt. Jag vill inte krångla till mitt liv genom en massa kontroller och fråga varenda människa jag möter om lägg och så där, utan jag vill ju, alltså Vi gör det ju lite lätt för oss. Ibland kanske lite för lätt. Och sen så har vi ju då det här traditionella hackandet. Någon som sitter hemma på sin kammare och försöker ta sig in i systemet. Det börjar ju faktiskt bli mycket, mycket svårare idag än att socialingenjörskonstla sig in. Vad nu kan heta. Här har vi också lite mindre traditionellt hackande. För som, jag vet inte om ni hörde det. att vi pratade med, kommer jag inte ihåg, Tomato. Nej, Japanen. Hur som har vi det här med att det kommer mer och mer nationals Stater som attackerar och som vill in. Det här kommer ju också bli en väldigt, väldigt aktuell fråga när vi pratar om val, påverka politiken, påverka människors beteende, påverka skeenden i samhället. Så är det här någonting att oroa sig för. Och det är ju så här vi föreställer oss angripande, det är så här en hackare ska se ut, eller hur? Annars är det ingen riktig hackare. Det ska vara lite mörkt, man ska ha en hud och det ska vara massa tecken som ramlar ner för bildskärmar och sådär. Det, det här är bilden, det här är stereotypen för en hackare. Men i själva verket så ser de ut så här: Det är väldigt, väldigt trevliga sociala människor som, som är duktiga på att manipulera och få dig att lämna ut den här informationen som du faktiskt kanske inte borde lämna ut för du vill hjälpa till. Hur fungerar det här om den här taxcykeln? Ja, man börjar med att samla in information om någon. Sen utvecklar man en relation. Det finns, när det gäller informationsinsamling finns det massor med olika tekniker. Både att samla in väldigt publik öppen information genom öppna källor. Men också genom att faktiskt prata med, ringa upp till kollegor. Kanske påstå att man är journalist. Försöka ta reda på mer. Säga att hon fyller snart 30 och vi ska fira henne. Alltså, det finns massor med sätt att fiska information. och så samlar Man på sig det. Och man bygger en relation så småningom och utvecklar den. Och först försöker man kanske bonda med målet. och Lyckas man inte med det så går man till den som är närmast som ändå kan bli den här vägen in som vi inte riktigt vill ha. Exploatera är naturligtvis nästa steg, då att man faktiskt utnyttjar det faktum att man hör den här informationen. Man kan skicka till exempel ett meddelande från, och fika det jag säga från förskolan och vi ska ha fika. eller någonting sådär, och Med en bilaga som man öppnar och sen så var det färdigt så kom det en sån skadlig kod den vägen. Man kan ta reda på att man är med i den lokala idrottsföreningen skickar ett mejl med en länk, anmäl dig till julfesten Alltså det, det där är ju svårt. Det är jättesvårt att genomskåda. Om man inte är väldigt noga med att titta på allting. Men idag, i dagens värld med HTML-mail. Alltså hur ska du kunna? Man lägger in loggor, man lägger in allt möjligt. och ser inte ens avsändareadressen alla gånger. Då är det ju jättesvårt att genomskåda. Och du vet ju att du är med i den här idrottsklubben. Och det är underskrivet av ordföranden. Eller låt oss säga att partiledaren för Socialdemokraterna skickar ut ett meddelande till alla distrikt. Och så printa ut den här affischen, häng upp den. Vem kommer att ifrågasätta det om det ser ut att komma ifrån partiledaren för Socialdemokraterna? eller något annat parti? Man gör som, man, som det står. Och sen När man har klickat på den här filen så har man infekterat systemet lokalt med skadlig kod, och sen kan det sprida sig. Så det finns många sätt för en angripare att hamna in i en känslig information om sina mål. Och när den väl är inne så kan den användas för att bygga relation och förtroende. Antingen med målet självt eller med någon som är viktig för att komma närmare målet. Som jag sa. Och det här med födelsedagar, kontaktlister, organisationsschemer. Allt det här som är så lätt att ta reda på om oss idag för att vi är öppna, sociala, snälla och hjälpsamma varelser som vill alla väl och tror de flesta om gott. Om det inte är uppenbart. Så hur gör vi för att förhindra det här? Finns det något enkelt sätt? Och det trista svaret är väl nej. Det gör inte det. Det finns inget enkelt sätt att stoppa det här. Däremot så kanske vi ska tänka oss efter mer än en gång när vi lämnar ifrån oss användarnamn, lösenord. Det hoppas jag verkligen att ni inte lämnar till någon annan. Vad som en kammarocklagare sa. Eh, när man byter partner ska man byta lösenord. Det är så mycket som händer där i den här ilskans moment. Ja. Eh, förut sa man alltid byt lösenord eller behandla lösenord på samma sätt som underkläder. Byt ofta sprid dem inte överallt och låna inte ut dem till någon annan nu har vi fått ändra det där för det är ju liksom, nu har man ju kommit fram till att byta vid lösnord i kast, det är helt värdlöst, det är kontraproduktivt, så då har jag ändrat det till, sprid inte runt dem överallt eh, låna inte ut dem till någon annan och byt dem bara om det har hänt en olycka <här> Så, pinkoder, servernamn, systeminformation, kreditkortsnummer, känsligt för allt det här som ni kan känna, Undrar undra om det kan vara lite dumt att lämna ut här. Gör det inte då, tänk en extra gång. Se över säkerheten regelbundet, träna medarbetare i att känna igen och hantera, bjud in någon som faktiskt försöker prata sig in. Det är väldigt nyttigt. En kompis till mig, David Jacobi, som jobbar på Kaspersky, Labs. Han och en annan kille, de gjorde ju det. de pratade sig in på en myndighet. kom ända in i serverrummet utan problem. Ska jag säga. Det tog dem tre minuter, vilket ju är lite upprörande. Eller så här, man kommer till en, en, en myndighet och säger Jag har sökt jobb här, men jag har glömt min CV. Kan du ta den här USB-pinnen och skriva ut den åt mig? Alltså, för det första, om någon kommer på en anställningsutgivning och glömmer att ta med sig det som är det mest vitala, då skulle det ju tändas en varningslampa hos mig i alla fall. Men det där är sånt som man gör för man sitter i kundtjänst, man har fått lära sig att hjälpa till, man ska vara snäll och trevlig och man gör det. Och sen tycker jag också att vi ska lära oss av alla erfarenheter som finns och jobba med förbättringar. Och vara på sin vakt. Hjärnan är ju en fantastisk historia och socialingenjörskonst är en kraftfull metod för att attackera vilket system som helst. Och vi som människor, vi litar alldeles för mycket på opålitliga källor. Vi har inte riktigt det här inbyggt i oss att ifrågasätta, tänka lite extra och om vi bara vore lite, lite försiktigare och tänkte en extra gång så skulle vi, vi kanske inte eliminera problemet, det tror jag inte, men jag tror att problemet skulle minska. Och inte minst handlar det här om när du läser någonting, när du får någonting på nätet, tänk en gång till innan du delar, sprider eller klickar. För tyvärr är det väl fortfarande så att vi hellre tittar på dansande grisar än vi avstår. Tack så mycket. Tack snälla. Är det inte lite sorgligt någonstans ändå att vi hela tiden måste vara på sin vakt? Har vi kommit så långt att vi måste granska och titta och misstänka och fundera alltså, först? Jag, no, jag vet inte. riktigt, för jag tycker Det här är inte nytt. Bondfångeri är inte nytt. Titta på, på 20 30-talet, de stackars bondrängarna och, och pigorna som kom in till stan ville börja här skapa ett nytt liv. Och det första de blev av med blev alla, hela resväskan och reskassan för det stod ett gäng bondfångare där och bara fångade upp dem och plockade dem på allt. De var inte heller misstänksamma. Vi, vi rör oss nu i en annan social kontext. Du känner inte alla som du pratar med. Det är precis som på Centralen. Du känner inte alla du umgås med. Du connectar med folk som frågar för att vi tycker det är kul. Och varför inte? Och ni har elva gemensamma. Hur ni fick de här elva gemensamma kontakterna, det vet ju inte. Det kan ju vara för att de tänkte likadant som du. <laughs> så nej, jag tycker egentligen inte att, vi, att, vi, att det har ändrat sig till det mer negativa. Det tror jag bara att kontexten har förändrats så att vi inte tar med oss den här normala misstänksamheten. Men hur ska vi göra då? För att det är precis som du säger, de blir ju bättre och bättre på mm. att försöka lura oss. Mm. Innan så var det ju ganska enkelt att se att det här är någonting som är fejk och det här är mm. någonting som är sant. Hur ska vi tänka? Ja, dels är det, det finns naturligtvis en del tekniska hinder man kan sätta upp. Eh, men det viktiga är att få människor mer medvetna. Utbilda, prata om det, lär människor ifrågasätta. Om de möter någon i korridoren som inte hör dit, fråga. Vi har inte träffats, jag ser inte din ID-bricka. Om man är inte bär det, så kan man bara fråga då är du ny? Eller kan jag säga 20:29 jag så vi kan säga hej. Jag tror att mycket... Och sen också lärare. I vår resolution till exempel, där har vi ju tränat om mycket på om det inte är föranmält att det ska komma en hantverkare, så kommer de inte in. De får gå hem igen tills de har lärt sig. För de måste ju också lära sig. En snabb handuppräckning. Hur många av er har klickat på en länk som inte har varit bra att klicka på? Ja, jag menar, det är sånt som händer. Fråga två, då. Hur många av er har släppt in någon på företaget som ni inte vet vem det är? Mm. Det borde inte hända. <laughs> för, för inte så länge sedan, och det fortsätter, har ju kommit upp i Facebook de här, så här ”Inte du, Niklas” och så, ledsen, och så var det video och så där och så klickade man och sen så skickade... Det är ju också en sån här liksom, typisk... Att den triggar ju minnet. Vad har jag gjort nu? Ja, precis, Mm. Nån som har några frågor? Helst inte högst upp, för det är väldigt långt att springa. Jag kommer. Det går lite sakta. Svinhugg igen, heter det. Jag tänkte bara, Men jag Är det inte bra att ha mejl och såna här, vissa grejer på en enhet med en liten fejkadress som man inte använder så himla ofta? Kan det vara någonting? Förlåt, jag hörde inte. Kan man inte ha sina mejl på någon enhet som man inte använder så ofta? Någon gammal telefon som man inte använder, eller någon Ipod. Alltså mm. någonting som man inte använder varje dag. Så att man, om man nu blir rökt så blir det inte låst på den, det viktigaste man äger. Mm. Ja, det, kan ju, alltså det kan ju vara lite opraktiskt. Men, men när man pratar verksamheter så är det ju viktigt att man segmenterar till exempel nätverk så man ser till att om det skulle vara så att man får in skadlig kod så begränsar skadan bara till en liten del. Sen ska man också se över behörigheter och ha en väldigt minimalistisk syn. Du ska inte ha behörighet till mer än du behöver för att göra ditt jobb. För då blir också skadan mindre. Det finns inget skäl till varför kundtjänst kanske ska ha i ekonomisystemet och vice versa. Det är liksom, håll det lite separat, dela upp det i mindre bitar. Ju mindre bitar desto mindre skada. men... men... Däremot separata mejlkonton förstås. ett ett som som man man använder privat och ett som man på och Använd inte jobbkontorna till föräldramötena. Och sen en viktig del när man, när man då tänker att ja, men jag ska ha en trolltelefon. Trolltelefon, ja. ja. Problemet är ju att den måste ju vara uppdaterad, för annars så kommer man ju... Mm. Annars blir den ju Precis, vi liksom... vet att det är ungefär 8-9 av alla enheter som kör på ett Alldeles, alldeles för gammalt operativsystem som innehåller massor med sårbarheter. För det är naturligtvis också en viktig del. Uppdatera det ni har. Städa bort det ni inte använder. Allting som är ett potentiellt risk ska ni göra av med förstås. Mm. Jag hade en fråga. Jag jobbar med it-säkerhet. och eh, Du har ju naturligtvis en, en viktig poäng i att eh, användarna i sig är liksom en stor säkerhetsrisk. Men jag skulle vilja säga att det, är, det är ganska, eh, ur mitt perspektiv är det en ganska bekväm hållning. Eh, det gör att man kan luta sig tillbaka. Att, att, eh, alltså, eh, USB-minnen är ju en, en stor risk. Eh, så, och, eh, då kan man ställa sig frågan varför tillåter vi usb-minnen till exempel? Varför kan man ansluta den i företagsdatorer mm. till exempel? Va? Eller varför att, har man inte en tvättmaskin ja, exakt. som gör eh. att man kan ansluta det, men det är, sker tryggt? Jo men precis, så att, så att min poäng är egentligen att äh, man det finns ju många viktiga tekniska mm. åtgärder man kan absolut. göra också som, som faktiskt eh, så att säga, minskar de riskerna från mm. oförsiktiga användare. Mm. Nej, men, och jag, igen, jag vill säga det, jag vill absolut inte lägga allt ansvar på användarna men jag tycker vi behöver lägga mer fokus på att lära användarna och förstå varför vi har de här tekniska åtgärderna så att de inte går runt det. För de är väldigt, väldigt skickliga på det också. Så slutsatsen är också att Apple som tar bort alla portar hjälper oss genom att man inte kan stoppa in något USB-minne och så. Ja, precis, ja. Tack så hemskt mycket, Annelle. Ja, tack. tack. Oj, tack.